God dag. Nu är det onsdag och den här veckan har ju varit lite knepig. Ni som har mig på Facebook och sådär, ni har nog sett vad som har hänt. En av mina bästa kompisar, Daniel Bobo Hagström, som även har nämnts i mina vloggar. Han ramlade ihop och avled i måndags förmiddag, ja, eller runt lunch var det faktiskt. Jag fick veta det här vid 4-tiden i måndags. Så. Ja, det kan jag säga. Det var ju årets värsta händelse hittills i alla fall. Vet inte om det kommer hända någonting värre. Får hoppas att det inte händer någonting värre i alla fall. I alla fall så den här veckan, ja, den har liksom varit förvirrande. Man har tänkt att man skulle lyfta luren och ringa Bobo, men nej, det har man kommit på strax efter att det går ju inte. Jag skrev ett inlägg på min Facebook i måndags. Jag skrev att jag nästa vlogg ska tillägnas Bobo. Det blev inte riktigt så. Den här vloggen, den blev mer en allmän vad är det som har hänt vlogg. Den där vloggen som ska tillägnas till Bobo, den kommer ta ett tag att planera. Bobo tyckte alltid att mina vloggar var för korta. Jag gjorde en på 4 minuter. Ja, den var väl ganska okej i tid, tyckte han. Men han ville ju ha sån här som var mellan 10 minuter, kanske uppåt 20 minuter till och med. Så att jag har bestämt mig för att det kommer komma en sån här riktigt lång vlogg där jag kommer att berätta om mina personliga minnen, mina privata minnen. Nej, inte så privata. Alltså kompisminnen med Bobo. Och även kompisminnen från Radio Sandviken där vi jobbade ihop i väldigt många år. Och nu på sista tiden, då ni som har sett mina vloggar, ni vet ju att Bobo, han hade en lokal bara några dörrar ifrån mig nere på Svarvagatan i Sandviken, gamla parkskolan. Det är det som kommer att hända. Vidare då? Ja, häromdagen, tisdags, igår, då dunkade jag upp en ny akustisk låt på YouTube. På lördag ska det komma en svensk som också blev inspelad i måndags förmiddag. Men någon engelsk till imorgon är faktiskt inte någon inspelad än så länge. Jag får rycka tag i det där och köra imorgon någon gång under förmiddagen får det väl nästan bli. För att ja, ska hinna redigeras och läggas upp och laddas. Och med mitt segband så tar det lite tid att skicka upp filmer på YouTube. De blir ju rätt så stora de här HD-filmerna när man kör i 720 eller 1080p. Annars då, nästa vecka, då kör vi på Oscarsteatern med Platina. Kung över livet galan den 24 april. Och som jag har förstått det så finns det fortfarande biljetter kvar. Ni går in på kungoverlivet.se om ni vill hitta info om vad man köper biljetter. Jag lägger en beskrivning, en länk här nere i beskrivningen. Ja, det var väl allt för den här gången. Vi hörs.